grytan. Det vill alla ha. Dopp i grytan får dig att må bra. Varje kväll är det något på gång. Varje kväll spelas en annan sång. Kära vänner, välkomna till ännu ett avsnitt av Dopp i grytan. Jag heter Gabriel Gabrielsson och jag är er programledare idag. Varför undrar ni? Antar jag. Det beror på att Petter var på fest igår och Per är sjuk. Ni får alltså hålla till godo med mig ikväll. Jag har dock blivit blixtinkallad och har inte hunnit förbereda mig riktigt. Det betyder att jag har varit tvungen att lägga in ett inslag här som inte var särskilt planerat. Men det är en resa på Göta kanal från i somras. Jag hoppas att ni kommer att finna mycket nöje i att titta på det. Varsågoda. Det är alldeles vackert. Ja, det är det. Jag har suttit på Nordlämpning. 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 Ja, det är ganska varmt här först. Vissa går med täckjackor och grejer. Utan att nämna några speciella. Någon form av pudel där. Pudel? Tryffelhund. Tryffelhund, okej. Tryffelhund. Tryffelbarn. Här har vi guiden i vår grupp som snackar. Och där har vi gruppen. Men vissa bryr sig inte det minsta om kultur och historik. Denna anrika stad, utan de går för sig själva och drar benen efter sig. Vissa med täckjackor på andra utan. Och det är ungefär 25 grader varmt här. Ja. Har han täckjacka på sig när det är svinvarmt? För att han är tryffelmänniska. Varför ska man ha jacka på sig för att man är tryffelmänniska? Ja, det är så här style. Okej. Okay. Måste vara hypad. Var det hypad? Vad för varmt. Det är ju tid att ta på sig jackan. Ja. Så nu bär du din istället där. Nu bär jag min, för det är så jättevarmt. Men vissa, ja alla, men en. Nu börjar det ringa här också. Det är väl just nu ungefär 28 grader i Trosa. Ja, där. De är ganska små egentligen. Mm. Ja, det är ganska stor. En säng och... Ja, den för så här lite... skulle vara öppet. För att... Ja, Olofs säng. Blir det lite. Somnat ännu då? Det är fullkomligt omöjligt att sova här. Jag köpte en tidning. Dagens Östgötakorre inhandlad. Mm. Minut sen. Ja, bra. Vilken utfällning får jag hoppa av? Det är snabba ryck. Jag håller på att läsa här. Vad är det du läser? Harry Potter och Halvblodsprinsen. Ja. Den är bra då? Det var inte den boken. Va? Det var inte riktigt den boken. Den var bra, ja. Ja. Nu lagt på sig. Vägen. Vad ska du ha för sort här nu då? Mjukglass. Mjukglass? En liten mjukglass. Där ska vi se, han ska på en riktigt äcklig lakritspukta kanske. Nu får man truten för den mjukglass. Jag får inte plats i truten. Alltså medelhavsklimat här. Kan man säga. Nej, det är ett helvete. Hur varmt är det nu helt plötsligt här?
Det är från kallt till farligt varmt. Ja, det är som farligt varmt. Det är lagom för att öppna jackan varmt. Och just det, nu är lagom för att öppna den här jackan. Så... Dödligt varmt är det. I alla fall för den här med tryffeljackan. Det är äckligt ut det där. Jag ställde ju en liten jävel, det fick han asstor. Det är gripens fel det. Jävlar! Oj. Kan inte filma det, det är äckligt. Mycket svårt att höra vad guiden säger. Lena bryr sig inte minst där. Guiden snackar om. Och Frida letar burkar. Där i. Letar och letar. Hittar du någon? I alla fall Göta och Kalle. Näsbron. Borensberg. Vad är det då? Shit happens. Vad är det som händer nu då? Och backade på en del av den. Jaha, det är det där han gjort? Ja. Den här båten, nu är det djur någonstans. Ja, Jesus Kristus och hans nåd är var morgon ny! Platan skulle vända sig i graven om man visste det. Platan i graven. Här har vi alltså en liten detalj på båten som är lite speciell. Det är Darth Vaders magplatta. Eftersom jag är gammal sjöman och It's not on a small ship like this one. It's on the big one going over the Atlantic Ocean from Southampton to New York. Jag vill bara, som jag säger, se thanks for the family. Have a nice time. Thank you. Ja, det var Göta kanal. Där händer mycket roligt. Om ni får chansen att åka med en båt på Göta kanal, så ta den. Det är min rekommendation. Ja, nu förväntar ni er att jag ska säga något. Det tänker jag inte göra. För nu är kvällens avsnitt till ända. Men ni är hjärtligt välkomna tillbaka imorgon. Då har vi ytterligare ett fullmatat program. Det innehåller allehanda läckerheter. Och har ni riktig tur så är Petter och Per fortfarande sjuka. Och ni får återse mig, Gabriel Gabrielsson. Tack för ikväll. Adjö.